Så, välkomna till en ny film om äventyrsspelet Flux. Och här har vi tre äventyrare. En ny dag i världen Alteryx. Där äventyrarna så småningom förhoppningsvis kan besegra den onda trollkarlen borta i öster. Vi ska följa novismagikern Mina den här gången. I början på varje drag så slår alla spelare samtidigt sina tärningar för att se hur långt de får flytta. Man kollar hur många lika man har slagit. Mina slog inga lika så hon får bara gå ett steg. Hon vill till Magiska universitetet. Kan titta på varför senare. Hon befinner sig i staden så hon får ta ett äventyrskort från staden. Ska vi se vad vi hittar här då. Tumult på värdshus. Ajajaj. På värdshuset du besöker utbryter ett bråk mellan en bonde och en person som blivit lätt, som är lätt på lyran. Bråket urartar snabbt till tumult. Inga avståndsvapen kan användas. Och om du vinner här så får man någon bonus. Strid 12, fly 10. Och Mina är inte så jäkla skarp på att slåss. Hon har inte så mycket kroppspoäng heller, så hon tänker försöka fly. Om man försöker fly så har man nackdelen att om man misslyckas och det blir strid ändå får man inte använda några avståndsvapen. Men Mina har inget avståndsvapen. Hon har ett dvärgabröd, räknas inte som avståndsvapen. Inte heller alviska kortspjutet. Och oavsett så fick man faktiskt inte använda avståndsvapen här ändå. Så hon försöker fly. Hon har smyga 2. Hon har inte levlat någonting. Hon har 2. Ska vi se hur den går då. 5, 5, 2. Det är 12 plus 2. 14. Hon lyckas fly. När man flyr så blir hon tvungen att backa en ruta därifrån man kom. Och sen är hennes dag över det här draget över. Och så får vi se vad som händer i nästa video. Vi ses där.